De är 14 dagar gamla nu, begravningsbullarna. Ganska torra. Lägg den ordentligt i blöt i kaffet. Tänka sig 15 skjutsar. Fler var det inte när kyrkvärden i Flaken begravdes. Och då blev korpalen hedrad efter sin ställning. Och hon Ida blev ju hedrad också genom honom. Var är pojkarna hennes? Det är just Gustav, min äldste idag. Nu sa väl rotebönderna sälja åt torpet förstås. Jo, men det är inte så bråttom. Ingen ny soldat ska stäslas för numret. Sen flyttar vi till Momins gamla backstuga. Den har stått och förfallit, men den kan repareras. Jag får spinna och väva för folk som Momin gjort. Och så ska jag gå på dagsverken så länge jag tyar. En får trösta sig med att allt är utsett från begynnelsen. Visst kunde en fråga sig många gånger vad Herre har för mening med det hela. Men det ska han inte göra, för det angår ingen. Men är det så att den ska få veta det, så får han det säkert tids nog. En ska bara göra sitt och inte släppa efter något på det. Nej, men är det inte Nygårds Anna med sin horunge? Anna skulle nog inte neka för en kopp kaffe. Och hon har ju begravningskakor så det räcker, Rida. Jo, nog har jag begravningskakor. Så det räcker? Nej. Ber hon människan att komma in? Hon måste vara både blind och döv för somlig. Komma in på en kopp kaffe. Gå in bara. Sitt fram. Ta för er och döppa och var inte rädda för de hårda bullarna, det är sen jordölet. Ja, jag får beklaga sorgen efter rasken då. Ja, vi sa ju alla härifrån vad det lider. Vi sa det, ja. Och vi har vårt igen, vi. Ta för dig bara. Varsågod. Nej, tack för mig. Och adjö.
ta flera kakor, du. Det hade Rasken velat att du skulle ha. Den där kungen bråddes på Rasken.